Er det låst? Ja. Ja, nå det åtte, tror jeg. Ja. Det åtte nå, eller prøv en gang til da? Jeg tror vi skal på åtte nå, ja. Talia, där är pappa. Talia, där borta är pappa. Där är pappa. Hej pappa. Är det där? Är det där? Darling. Hi. Hello. Hundriker. Hundriker, Dali. Darling, oi Talia. Huh? Talia, say. Say. Hi. Han leta. Han kikker på. Oi, se på Talia. Hi. Det gøy. Det video å ta bilder da. Kasi po papan din. Uy, papas kalhok pa dad. Dahay. Beldi ho ito. Se, uy. Ay! Hi. Hi, papa. Yeah. Mm. Hi. Este pase po. Hi. Bin, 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 there, papa. Say hi to Papa. Say hi to Papa. Say hi to Papa. Say hi to Papa. Okay, pause for a bit. I'll take a look at the film. Ah, nice. Okay.